Ali och Fatima håller på att lära sig svenska. Nu pratar de om vad de vill göra när de har lärt sig klart. Lyssna noggrant på deras samtal och lär dig nya ord och fraser genom att öva. Lyssna flera gånger om du behöver mer övning. Hej Fatima, vad gör du? Hej Ali. Inte mycket, bara sitter och funderar på vad jag ska göra efter SFI. Har du tänkt på det? Ja, jag också. Det känns lite läskigt att tänka på vad som händer sen. Jag vet precis. Man vill ju så gärna komma in på en utbildning och få ett bra jobb. Absolut. Jag har funderat på att läsa vidare till sjuksköterska. Det har alltid intresserat mig. Det låter som en bra idé. Det är ett viktigt yrke. Jag är mer intresserad av att jobba med människor, kanske som lärare eller socionom. Det låter också bra. Har du kollat vilka utbildningar som finns och vad som krävs för att komma in? Lite grann har jag gjort. Det verkar vara ganska mycket att tänka på med antagningsprov och sånt. Ja, det är lite krångligt. Men det finns ju studievägledare som man kan prata med. De kan hjälpa till med att hitta rätt utbildning och ge tips om hur man ska göra för att bli antagen. Ja, det är en bra idé. Jag tror jag ska boka ett möte med en studievägledare snart. Det ska jag också göra. Kanske vi kan gå dit tillsammans. Då kan vi stötta varandra. Det vore jättebra. Vi kan ju hjälpa varandra att plugga också, om vi kommer in på samma utbildning. Precis, det blir roligare att plugga tillsammans. Ja, och man kan ju lära sig mycket av varandra. Så vad tror du, ska vi satsa på högre studier? Absolut. Jag tror det är det bästa sättet att få ett bra jobb och en bra framtid. Jag håller med. Då kör vi! Ja, tillsammans. Lyssna igen och anteckna nya ord för att öva senare. Hej Fatima, vad gör du? Hej Ali. Inte mycket, bara sitter och funderar på vad jag ska göra efter SFI. Har du tänkt på det? Ja, jag också. Det känns lite läskigt att tänka på vad som händer sen. Jag vet precis. Man vill ju så gärna komma in på en utbildning och få ett bra jobb. Absolut. Jag har funderat på att läsa vidare till sjuksköterska. Det har alltid intresserat mig. Det låter som en bra idé. Det är ett viktigt yrke. Jag är mer intresserad av att jobba med människor, kanske som lärare eller socionom. Det låter också bra. Har du kollat vilka utbildningar som finns och vad som krävs för att komma in? Lite grann har jag gjort. Det verkar vara ganska mycket att tänka på med antagningsprov och sånt. Ja, det är lite krångligt. Men det finns ju studievägledare som man kan prata med. De kan hjälpa till med att hitta rätt utbildning och ge tips om hur man ska göra för att bli antagen. Ja, det är en bra idé. Jag tror jag ska boka ett möte med en studievägledare snart. Det ska jag också göra. Kanske vi kan gå dit tillsammans. Då kan vi stötta varandra. Det vore jättebra. Vi kan ju hjälpa varandra att plugga också, om vi kommer in på samma utbildning. Precis, det blir roligare att plugga tillsammans. Ja,
Och man kan ju lära sig mycket av varandra. Så vad tror du, ska vi satsa på högre studier? Absolut. Jag tror det är det bästa sättet att få ett bra jobb och en bra framtid. Jag håller med. Då kör vi! Ja, tillsammans. Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill ha fler samtal på svenska. Hej då!